Ett. Två. Kör. Samtliga felfria invändigt. Ett My Account mellan hästar. Två Digital Creation. En bit ut i banan har vi tre Vive la France. Två Digital Creation tar hand om täten. Där invändigt följer ett My Account med tre Vive la France på utsidan. Några längder ner till i andra spår varande nio You Talking to Me. Galopp för 11 Starbucks Mrs. Chip. 10 Curly Deluxe. Som fjärde åtta Simon, då har vi galopp för tre Vive la France. Jensamt majestät upp till 500 meters placeringen, två Digital Creation. Hon har travat 500 meter på kilometer, tiden är 17, snabbt fram i andra nio You Talking to Me. Nio You Talking to Me tar över befälet från två Digital Creation där som tre. Diskvalificerad nummer tre Vive la France, Magnus Jakobsson. Ja, ett My Account har i sin rygg åtta Sea Moon. Just nu som första häst i andra spår nummer 5 Adelie Eden. Utvändigt som 2:15 Hihaka Saupa Harry. Tredje ytter 7 Go Soul Crazy galopp även för 14 Stardust GAL. Ledande 9 You Talking to Me har travat 1000 meter på 1:17,7. På gång då från kön nummer 12 Salt Lake City. En bit ner i fältet, 50 inner för 4 Triumph Born. Fjärde ytter i nuläget för 11 Starbucks Mrs. Chip. Med i fältet även 6 Vilma Lock, 13 Albin Tö. Samtidigt som 12 Salt Lake City landar utvändigt ledande 9 You Talking to Me. 2 Digital Creation finns i rygg på ledaren, där i andra 5 Adelie Eden. Som i sin diskvalificerad nummer 14 Stardust GAL Stellan Lundqvist. För 6 Vilma Lock. Alldeles strax in i slutsvängen 9 You Talking to Me har 12 Salt Lake City på utsidan. Där invändigt 2 Digital Creation. En bit ner i tredje 15 Hihaka Sapa Harry. Ekipagen är i mitten av slutsvängen. Längdens ledning för invändige 9 You Talking to Me. Har 12 Salt Lake City på utsidan. 2 Digital Creation finns i rygg på ledaren. När vi nu är vid upploppets början. Grepp för invändige 9 You Talking to Me. 9 You Talking to Me sticker undan. Lämnar de övriga en bit bakom. Där som andra 2 Digital Creation. 9 You Talking to Me.